välkomna till Sundhult. Idag är det lite frostigt och kallt. Så jag tänkte att det är en bra dag att testa hydraulspaken på traktorn och köra ut lite ensilagebalar nu när det är lite hårt i marken. Efter att Christian hade fixat lastaren så hade vi en slang som kom i kläm, så att vi har fått byta slang. Det verkade ju fungera fint. Nu är jag på väg till Tjärnevi gård. Där vi har våra stora flockar, både koflocken och tjurflocken har vi här borta. Det här är andra året som vi testar så kallad bale grazing. Att sätta ut balar på åkrarna och sen låta djuren äta balarna direkt. Spillet som blir ifrån balarna, det går ju då tillbaka och blir gödning till åkern. Tidigare har vi haft då foderhäckar som vi har flyttat på. När de står runt en foderhäck så blir det mer tramp, så vi har fått mer förstörelse kan man säga när vi har haft foderhäckarna. Nu är ju detta bara andra året, så vi ska inte dra för stora växlar på det hela. Men hittills så ser det bra ut. Vi har inte fått mer spill på det här sättet än på foderhäckarna. Men det ju bero på en väldig massa olika saker. Vad det är för typ av ensilage, hur blött det är, om det är snittat eller inte. Highland med sina horn, de tycker ju om att sprätta runt ensilaget med hornen. Och därför så har vi i år så har vi låtit bli att snitta ensilaget, utan det är alltså hela strån. Vilket för en del ger mer spill, men för oss är det tvärtom. Det blir inte så att de bara sätter in hornen i balen och kan vifta runt och sprida hela balen på en och samma gång. Så det kommer vi fortsätta med även i år. Dessutom så är det ofta en extra kostnad att snitta det. Det är ju väldigt onödigt om det dessutom blir mer spill. Här kan vi se, här gick de bara för någon vecka sedan. Man kan ju se i mitten där balen har varit att det är lite spill. Man kan även se att det är lite upptrampat runt. Men det är inte särskilt djupt och det är inte skadat. Vi har ju sett sedan tidigare att det är inte så att rötterna blir helt skadade av att de trampar lite grann. På denna biten så var det poppel. Vi kan se den högen där, det är vad som är kvar av poppen. Vi arrenderade den av skogssällskapet och de hade en försöksodling av poppel här. Det var alltså så att det var knappt någon poppel kvar när vi arrenderade, och det var just det som var anledningen att det funkade helt enkelt inte. Här
sen har vi korna och kalvarna, de som vi inte har avvant än. Det var de som är födda lite senare på året som vi inte har avvant än. Det ska vi göra alldeles strax. Då har vi testat när vi vänjer av dem att vi tar dem och har dem några dagar i ladugården. Så att de vänjer sig vid att inte vara med sin mamma. Så slipper vi problemet att de springer tillbaka till mammorna, för det tar en faslig tid att jaga kalvar över bygden. Här har vi balarna som kom levererade igår från Ätarnas maskinstation. Det är alltså balar som vi har skördat hos en annan bonde som inte har några djur. Så vi skördar på hans bitar. Lyfter jättelångsamt. Det är klart att vi förlorade ju en del olja. Den här slangen som... vi har bytt denna slangen. Den. För den klämdes här emellan. Så vi har bytt den nu så den är lite kortare. Så den inte ska lägga sig... Du ser, den var lika lång som den här. Men jag tycker inte att det skulle göra så mycket så att den inte orkar alls. Dippar den? Jag verkar hålla. Ja. Men då tar vi den där uppe då, va? Ja, det ska börja där. Jag kan inte bli till, men... Fast det är det där med att visa problemen också. Sådär kan man säga. Om det nu är vi har för lite olja i systemet. Jag får nog göra lite hemläxa här innan jag kör mer. Och sen, men nu ska vi ta, vi har haft 2 stycken tjurkalvar i ladugården på avvänjning. Så vi tänkte att vi skulle ta och släppa ut dem så får de gå lite med våra avvänjningstjurar. Är du sugen på att få komma ut nu? Hej killen. Hej. Hallå mamma. Hej. Hej pojken. Ja, nu ska du få komma ut.
Kom igen, kan vi inte bråka lite? Ser ut att gå rätt bra det här. Det står ju här en skala vad det ska vara, hur många liter för olika redskap. Men vi har ju märkt att alltså, det behövs ju de högre. Här står ju liksom lastare, men det är ju typ icke-belastad lastare. Ungefär så. Ja, jag har väl tappat en... Ja, ett par liter är det ju tappat, men det är ju 18 liter. Det ska ju... Det borde inte ge de här problemen. Tyvärr. Får nog ta ett litet samtal med Charlie och fråga vad det kan vara. Då ska väl jag köra hem igen. Men jag tar tacksamt emot tips på vad det kan vara med hydraulsystemet som inte funkade. Jag har ju tillräckligt med olja och funktionerna funkar så länge det inte blir någon belastning. Men så fort det blir lite belastning så fungerar det inte längre. Men jag kör hemåt och säger hej hej från Sundhult.